Hallå, mitt namn är Fredrik Enström. Jag var med i Sikta mot stjärnorna 1999 som Robbie Williams. Vinner Hammarby allsvenskan i år? Självklart! Precis som man skulle ha vunnit förra året. Och så är det en kul kille. Va? Ja. Bara hålla på Hammarby är lite humor faktiskt. Bara där. Jag kan inte påstå att jag är direkt jättelik Robbie Williams. Så. Det hade vi försökt att göra, men ja. Det blev, jag tror att mitt framträdande var mer jag än Robbie Williams egentligen. Mm. Och sen var det allting runt omkring vad som skulle föreställa var det. Men, ja. Man fick ju vara med i TV. Inte helt säker på att jag kanske gjorde det då, men jag såg så många som fattade grejen i Sikta att ett ler du så kommer man ganska långt. Om du bara ler, du kan till och med sjunga fel, bara du ler så kommer du ganska långt. Mm. Och det är en grej som även om jag tror att, jag försökte väl le någorlunda, men jag såg en hel del från mitt program som var väldigt mycket bättre på det. Och det är inte först man ser andra när man fattar grejen att ler du, titta lite grann på rätt ställe så har man ju kommit ganska långt. Jag spelar inte så mycket längre utan det, musiken är mer lyssnarstil. Jag är aktiv i hemvärnet. Jag gör i ett insatskompani här i Stockholm som heter Birger Jarl. Och vi övar mycket. Nu i sommar har jag varit totalt 7 veckor i grönkläder. Jag har dels gått en ledarskaps- och en instruktörsutbildning. Och sen har jag varit uppe norra över i Hälsingland och släckt bränder. Vilket vi gör då. Så att det är väl egentligen det som jag tidigare la mycket fritid på musik. Det har jag nog faktiskt lagt till hemma. Att man byter publik kan man säga.